Tja allihopa, ja det här är jag. Jag kör på, vet ni vad jag kör? Ja. Jag kör på creative däremot. Jag vet inte varför. Men det här blir väl en creative värld. Sen då kommer jag köra... vad var det jag tänkte säga? Ja, jag kommer köra Hunger Games. Och ja, det här är första gången jag spelar in på Minecraft. Det här är mitt texture pack. Här är stegar. Och ni ser väl ändå att det här är vanliga dörrar. Det här är egentligen trädörrar. Så vi öppnar. Ja, så vi ses. Jag ville bara göra en snabb video. Så nästa gång kommer det bli Hunger Games förmodligen. Så hej då!